Kjøte 34. For hvilket verde på A har ekvationen x opp til 2 pluss 2x pluss 1 i parentes upp till 2 är lika med x plus 1 a eller a i parentes upp till 4. Oändligt många lösningar gäller för alla x. Kom ni ihåg i kapitel 1 när det handlar om oändligt många lösningar så har vi två linjer som är på varandra. Det är den som de vill ha. Alltså vänsterled är exakt lika som högerled. Det var den som de vill ha. Ska vi se. Om ni tittar kanske på vänsterled då. Ser ut så här. X upp till 2 är därmed 2x multiplicerar med 1 egentligen. Och sen har vi 1 upp till 2. Egentligen, det är där som den säger så. Bara den som är inuti parentesen. Jag tänker inte på upphöjt till 2 igen då. Så om jag tittar på mina kvadreringsregler. Så den här som är inuti parentesen är exakt samma som att skriva x är därmed 1 upphöjt till 2. Det var den. Så att om jag förenklar den nu, den där som är inne i parentesen, så har jag x är därmed 1 i parentes upp till 2. Och sen jag har en till parentes som är också upp till 2. Alltså den där tvåan där som vi har sen. Det är den som är vänsterled. Är lika med. Högerled nu. X är därmed a upp till 4. Men som vi har lärt oss, om vi har två exponenter så har vi, multiplicerar vi varandra. Så har vi 4 är lika med x är därmed a upp till 4. Det vill säga a måste vara 1 så att de blir exakt lika.